Oui. Snart kommer Misse. Men vad gör han? Du har haft ett anfall och det var med Mbappé. Och det blev med. Och här har vi Trump. Här har vi Trump. Yes! Alltså det är så sjukt det! Ja, jag såg han. Du har jack shit alltså. Det är så jävla tråkigt alltså. Ska vi inte passa henne på den? Vad du gör då så? Ja men kolla! Ni skjuter som kratter! Ja, jag var offside va? Du har ett anfall! Jag har ett anfall! Nej, nej just jag tror. Men alltså. Jag har ett anfall! Jag har ett anfall! Pippi, vi har ju inga anfall ju. Kan väl byta. Inte mot båda två va? Det här är din självdestruktiva spiral. Det vi har inga anfall ju. Vi har inga anfall. Oj, jävlar. Ja, tolla. För ambition där alltså. Vi har inga anfall ju. Vi har inga anfall. Kan inte psyka mig med fucking Pippi. Men Ludde han har ett anfall och han gjorde mål på det. La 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 la. Han har ett anfall. Tolololo. Nu fan det särskilt psykande jag mött alltså. Psykar från Notre Dame alltså. Med dina jävla vita, du har fan White Lives Matter tröjor på dig också. Alltså, fan kan du inte bara skrika White Lives Matter, allt du har. White Lives. Jag har röd också. White Lives Matter, and ginger boy fell, you know, so. Det är ingen som har sjungit en sån låt, så jag vet inte vad du tar på något. Nej, men du är så rasist. Rasist, du är rasist. Så tant rösta på rasisterna. Alltså, kolla, det är sjuka. Alltså, det där. Det där är bara Mbappé som kan komma igenom sånt. För att han har ju 99 i pace. Jag glömde det. Jag glömde att han är snabbare än Usain Bolt. Usain Bolt är här och Mbappé är någon annanstans. Mbappé springer just nu i diamantgalan. Fan är det. Du hade velat ut. Har du sett när Usain Bolt spelar fotboll för övrigt? Har du sett på förväntade mål missat? Jag har 4,5 och du har 0,9 på XG. Okej, ska vi kolla XG? Kan du, om du inte trycker Ludde så kommer jag inte spela FIFA med dig en enda gång till. Alltså, jag är så jävla less på att du alltid ska ha någon sjuk advantage. Vi kan spela, kör Seasons. Du kan vara PSG, jag skiter i. Som jag var inne till. Missa, jag köpte en ny kit för 10 000. Ja, men du har ju. Så du menar att du har aldrig advantage eller? Jag har advantage, men jag menar att det är som du och spel. Du skulle aldrig föreslå ett spel du inte hade ett advantage över mig på. Okej, säg ett du har gjort det på genom tiderna. Ja, kan vi inte berätta om många spel vi har spelat de senaste 3 åren eller? Overwatch. Alltså du är så jävla bra på Mercy Ludde. Alltså du bara flyger. Du ska alltid ha någon sjuk advantage. Det är likadant på NHL igår. Kom till man blir sur. Ska vi köra ut det på NHL? Jag har kört 5000 matcher och jag har Crosby. Och McDavid. Och Tapp. Du fick bra spelare. Och Patrick Kane. Roy Keane, ja han. Du vet han. Patrick Roy, vad heter han? Han är bra med vatten. Han som var legendigen, du vet. Ja. Patrick Roy. Alltså, han var ju som Luke Scrap, men för bitter. Alltså, ja, men... inte nu anfaller du för fan. Du kan först säga Joe. Alltså, minns du fick säga Joe? Han får inte komma ut som Patrick Roy. Visst,
du, alltså jag kan garantera dig att när Iceman öppnar den utsaken att du har fått kommer förbättra den här. När det är totalt, du fick gamecamp. Vad skönt Ludde, vad skönt att jag får bättre än han. Det kommer ju nog inte se fjärdedel av det du har nu. Men du hade ju fått stryk av Simon. Nej. Jag hade kunnat betta på matchen. Nej. Jag vill bara, jag tycker bara det är kul att du har Mbappé alltså. Och grabbarna grusla, så det är så jävla ball. Det är så ball. Det är så kul. Men vad fan gör han? Det är som Björn Weimar. Lugn. Sansa. Vad är det för Sansa? Det är lite skakig på händerna. Men det är som Sverige i fotboll liksom. Man vet att efter 87-13 då... What a goal! Hade jag gjort inlägget då hade bara... Asså Lunde, det är en sån match du vill ha! Okej! Spelar inte roll vilken match vi har. Du har bara en match. Det passar BVP. Bara den matchen på bilden du har. Men det är så...